Jag vill hälsa er allihopa välkomna. Mia Lundström heter jag och jag är projektledare för det här projektet. Invigningen av den lokal som ska bli navet i Väsby Labs verksamhet och som kommer att kallas för butiken lockade igår massor av folk. Allt ifrån investerare, media och nyfikna Väsbybor. Väsby Labs är en metod som Upplands Väsby använder sig av när det gäller byggnadsprojekt i de centrala delarna av kommunen och som går ut på att man tidigt bjuder in medborgare och intressenter till medborgardialog. I butiken ska kommuninvånarna alltså få möjlighet att vara fullt delaktiga i kommunens stadsbyggnadsprocess genom dialoger och samtidigt följa de byggplaner som pågår i kommunen inom ramen för Väsby Labs. Och det är viktigt att kommunen ordnar denna utställning för att informera medborgarna om vilka byggnadsprojekt som pågår i Upplands Väsby kommun. Nu går vi från planering till handling. Och i höst så kommer vi att ha flera projekt igång med detaljplaner. Vad hoppas du att den här utställningen ska ge? Jag hoppas att den ska ge att fler i Väsbybor får med sig någonting till sommarsemestern. Får med sig någonting att ha i väskan, bagaget, bilen, var man nu är. Och berättar för dem man ser och träffar om vad det finns för möjligheter i Väsby. Med närheten till Stockholm, universitet, utbildning. Med närheten till Uppsala, universitet, utbildning och så vidare. Och närheten till Arlanda med kopplingen till världen. Det hoppas jag som en del att Väsbyborna ska ha med sig. För har de med sig det och berättar det, då gör de det med stolthet. Och det är det viktigaste. I butiken presenterades även de 9 förslag på hur torget vid Väsby centrum ska utvecklas och som tagits fram av kommunens ungdomar i samarbete med elever från Forsbergs reklamskola. Ung i Väsby har i år varit en del av kommunens medborgarbudget där tanken är att engagera medborgarna i vad som händer i kommunen. Och som första projekt har man alltså valt att satsa på ungdomarna. Syftet är ju faktiskt att ungdomarna ska se resultat av den här dagen Ung i Väsby. Och den här gången kommer de verkligen att se det faktiskt konkret på torget. Så absolut, jättekul. Nu har de här förslagen kommit upp på väggen här. Ja. Vad hoppas du på nu med utställningen? Jag hoppas att vi kommer att få in jättemycket röster. Vi har ju 3 olika platser så vi har ju gått ut på olika sätt för att nå så många olika åldersgrupper som möjligt. Både Facebook, hemsidan och faktiskt på plats manuellt så att säga. Så jag hoppas att vi kommer att nå alla åldrar, alla grupper. Både människor i Väsby, människor som endast jobbar i Väsby men bor någon annanstans. Alltså alla som kan på något sätt vara påverkade av torget.